Ja, Peter, valet i mål föll på Zecira Musovic. Hur tänker du? Jag tänker och så beslutar jag. Så att det som jag sagt förut, det är små marginaler hit och dit, men vi väljer att sätta här idag. Vad är det som har avgjort till hennes fördel idag? Ja, jag vill inte gå in på detalj, utan det tar jag med dem i så fall. Utan det är små marginaler. Så kommer Sofia Jakobsson in också här på en kant. Hennes första start sedan augusti. Vad hoppas du få se från henne? Ja, hon har ju spelat ganska mycket till vänster i San Diego och vi får ju en djupledsspelare till, vilket kan vara bra. Framförallt diagonal från vänster in bakom och hjälp med Stinas djupled också. Så att framförallt djupledsspelet, och sen är det en spelare som jobbar väldigt hårt. Så att vi kommer att behöva jobba hårt, och det kan hon, och djupledssläppa kan hon också. Och kort då, vad förväntar du dig av den här matchen? Förväntar mig vinna. Så att, sen vet man aldrig spelmässigt. De har gjort ganska många förändringar i sitt lag, och det finns ju anledningar till det. Och det vet man aldrig exakt varför man har gjort det på det sättet. Så att, vi får se, men det är en tuff motståndare med en del väldigt skickliga spelare. Så att, vinner vi så kommer jag i alla fall att vara glad över vinsten. Sen prestationen kan vara något annat, det får vi se då. Tack. Vad har du blivit tillsagd? Vad blir din roll idag? Nej, men det blir väl som vanligt. Utnyttja min styrka, löpa mycket, löpa in bakom backlinjen och försöka dra isär dem så mycket som möjligt. Du har spelat 66 minuter på de 3 senaste matcherna i ditt klubblag San Diego. Vart står formen? Nej, men det har känts bra när jag kom in nu senast i matchen och fick mycket beröm från tränaren. Så den har känts bra och gjort bra träningar här också. Så att, ja, men formen känns bra. Ramona Bachmann med många år i Allsvenskan här i Sverige. Så här säger hon inför kvällens möte. Nej, men det känns kul att möta Sverige. De har varit bra senaste tiden. Nummer 1 i världen just nu. Så vi vet att det kommer bli tufft, men vi ser fram emot matchen. Hur ser ni på era möjligheter att kanske ta en vinst där? Jag tror vi har haft lite tufft senaste tiden faktiskt. Framförallt med att göra mål. Men ibland är det så, ibland skapar man chanser och man sätter inte in den. Så jag tror idag finns en bra möjlighet. Jag tror att vi kommer skapa chanser, och det har sett jävligt bra ut senaste veckan. Så du tror att det kan bli en skräll? Kanske, ja. Allt är möjligt. Väldigt tydlig Ramona Bachmann på sin klingande svenska där. Ja, men härlig spelare, en fantastiskt fin teknik, på en balans, bra målskytt också. Får inte så jättemycket speltid i PSG, men en väldigt sevad spelare. Här gäller det verkligen att Sverige har respekt och ser upp med den kvaliteten som hon besitter. Så att, nej, det är spännande att se henne idag. Kosovare Asllani, seger 1-0. Det är väl egentligen det som betyder något, men hur summerar du matchen? Ja, det är svårt när efterhand kommer ut, men jag tycker att 1-0 på fast situation igen. Det hade varit kul att göra mål i spelsituation också såklart, men vi vinner det absolut viktigaste. Jag tycker vi får bett på pressen lite mer i andra halvlek och få föra matchen mer, men det är absolut sista detaljen i offensivt straffområde som behöver bli lite bättre. Ja, vad är det som gör att ni inte riktigt kommer till de här lägena eller sätter de här chanserna som ni får? Jag tycker vi kommer runt på kanterna. Det är mer att vi måste vara ännu tydligare i inspelen och löpningen i straffområdet. Så, men det är sista detalj. Vi kommer till sista tredjedelen, så nu måste vi bara bli bättre på att komma till fler avslut. Italien stod emot länge mot Spanien här idag. Spanien vann till slut med 1-0, det kanske du inte hade koll på. Men vad behöver ni göra nu mot Italien bättre? Men det var en jämn match mot Italien. Vi lät dem föra matchen lite för mycket i andra halvlek. Så för oss handlar det om att sätta pressspelet och föra den matchen och komma till fler inspelslägen. Men Italien är ett bra lag. Den ska inte underskatta den. Det är ett väldigt bra fotbollslag. Så, men 3 poäng är det enda som betyder någonting i nästa match. Och din kompis Caroline Seger tillbaka i elvan. Hur var det att ha henne där? Nej, men kul. Så kul. Det var så länge sedan nu, så nu känns som på gamla dagar. Så det var jättekul att se henne tillbaka och att hon gjorde det så pass bra idag. Och till sist, lindat vänsterknä. Är det någon fara med dig? Nej, det är ett knä jag hade fick problem efter förra landslagssamlingen, vilket höll mig borta från spel i klubblaget i några veckor. Men ja, jag är spelduglig och spelbar, så det är ingen fara.
Tack. Ja, Caroline Seger, hur var det att spela den här landskampen? Det var kul att vara tillbaks. En svängig match, men en första halvlek där vi inte riktigt får träff i pressspelet. Men skapar ändå, det är den där sista bollen som inte vill fram. Och sen andra halvlek där tycker vi har kontroll. Men skönt såklart att vinna denna matchen. Vi behöver vinna, så det är det viktigaste. Hur var det att stå och sjunga den nationalsången? Jag tittar lite extra på dig där. Det ser ut som att du njöt. Nej, men det är ju alltid speciellt och det är länge sedan. Jag tror jag spelade ju mot Argentina i VM en halvlek, men sen jag spelade en hel match var mot Schweiz i EM 2021 så, eller 22 kanske det var till och med. Så att det är alltid speciellt att ta på sig denna tröjan och få representera landslaget, och det är klart att det blir extra speciellt när man har varit borta under en lång tid, så jag älskar detta. Du fick ju värma den här bollflickan som du hade framför dig också, såg det ut som. Vad sa du till henne? Nej, stackare. De får alltid stå där i t-shirt när det är minusgrader, så hon frös, så det var bara att försöka värma henne så gott det bara gick. Vad betyder det för dig att få göra de här 90 minuterna som det blev, plus tillägg i en internationell match? Nej, men jättemycket. Som sagt, det har varit lång frånvaro och har saknat detta. Så att få gå ut här på Gamla Ullevi och all fantastiskt stöd vi får, det är klart att det värmer och man blir extra glad att man får uppleva det igen. Så otroligt glad och stolt. På tisdag är match igen. Hur gör Caroline Seger med sin kropp här nu då, fram till dess? Hon ska bara rehabba nu, tänkte jag säga. Återhämta sig och ladda om precis som alla andra, så får vi se vad Peter och Magnus väljer. Tack så du ha. Tack. Vad finns det att säga om den här 1-0-segern mot Schweiz? Nej, men det var väl... Ja, vi höjde oss tycker jag efter första halvlek. Kom inte riktigt igenom då på det sättet vi ville. Åkte på en del kontringar i andra halvlek, så var vi i alla fall effektivare att komma igenom och inte åka på kontringar. Vi fick stopp på dem och skapa en hel del målchanser. Så skönt att vinna naturligtvis. Viktigt så att vara kvar i den här turneringen. Är du nöjd med prestationen? Ja, som alltid tittar på matchen igen. Det var ju olika delar. Jag tyckte en del i vår spelutbyggnad var bra i första. Sen slutprodukten var inte tillräckligt bra när man inte kommer igenom. En del bra kombinationer i andra. Så att man blir aldrig färdig eller klar. Och man gör aldrig den perfekta matchen och inte den sämsta heller. Så att det är hela tiden bitar som man behöver jobba med och en del bitar som var bra och som man måste förstärka. Ni skapar en del chanser, kanske inte får dit dem. Tror du att det har någonting att göra med att det finns en del spelare som inte är helt ordinarie i sina klubblag, som inte har den här speltiden och är inne i det så att säga? Ja, det vet jag inte. Jag kan bara liksom prata för mig själv egentligen som gammal forward. Jättegammal forward så är det alltid skönt liksom, naturligtvis att göra mål. Men det är också viktigt att känna att man kan skapa chanser. Det är värre om man inte liksom är involverad i någonting. Sen vet man att det är små marginaler, ibland är det en stolpe för att man ska göra det här. Men jag tror att det är viktigare och skönare för en forward att göra mål än kanske för en back som inte gör lika mycket för självförtroende. Så att, jag vet inte, det kan vara så. Tack så du ha, Peter. Tack.